Man såg när han gjorde någonting. Ser du muschen på honom eller? Nej, jag ser inte. It's all about it, bitch. Nej. Jesus, jag fick den digen Emil, jag fick digen Emil, jag fick digen Emil, jag fick digen Emil, jag fick digen Emil, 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 jag fick Stattrak digen, kolla! Och så lämnar han. Och så äntligen får något bra! Walking down the street. Den är factory nu också. Tack. Gabe. Du kan få din. Den är 40 euro. Vad? Jag får lämna Emil. Gissa vad du fick. Linus, visa vad du fick. Linus. Jag vill också se Linus. Äntligen. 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 Kolla hur mycket han är värd, Emil. Kolla hur mycket han är värd. Det är ju bra. Oj. Det är så att vi kommer ha en kickarpsson, jag och mina vänner, den första till 3 augusti. Vi kommer att spela massa olika spel, vi kommer att ha 2 på 24 timmar om dygnet, försöka i alla fall, om det blir något krångligt.